tabellen och sånt där. Men gör någonting, vi måste ju ta henne hit. Vi kan hälsa Prussiluskan så här, att om Prussiluskan prompt vill ha ett litet barn, så får hon ta med denna barn med mig. Hej! Förfärligt, åh så förfärligt. Men nu försvinner hon. Pippi, kom med! Sluta bråka nu, Pippi, för mig till barnhemmet. Får man ha hästar med sig på det där barnhemmet? Hästar? Det kan man väl bara tro. Apor då? Men det är klart du inte får ha apor på barnhemmet. Ja, hälsa då Prussiluskan att hon kan skaffa barn på sitt barnhem hur hon vill. Jag tänker inte. Gör någonting, Jag tror vi får ta in hårdhandskarna. Absolut. Du först. Nej. Jo, du först. Du först. Tigrisar! Kom ner, snälla Pippi, kom ner. Kom upp, snälla polisen, kom upp! Ring upp där uppe! Ring! Kommer du? Ja, kommer du, Kli? Kommer du? Pippi, ställa med de här löjligheterna nu! Kommer du, Kli? Eller är du lite fegis, va? Pippi, det här är inte roligt längre! Det är jätteroligt längre! Kära någon, hur ska det här gå? Ja, hur ska det här gå? Pippi! Pippi, kom hit nu! Det är superroligt! Nej, jag ser roligt så. Pippi! Oj! Är det någon som har sett Pippi? Wow! Hej, Kapten Långsmund är bra! Det här är mina kompisar. Men jag hittar inte Pippi. Lyft upp mig. Hej! Var är Pippi? Nej, jag kan inte se Pippi. Var är Pippi någonstans? Så! Nej! Nej! Vi tar ju över på Pippi, kom ner! Jag trodde du hade drunknat! Ja, men jag kan inte drunkna, jag flyter på fläsket! Jag kommer ner till Nej! Ta stegen! Ta stegen! Flytt Men bakom! det står dumma polisgubbar där. De ska ta bort mig här. Flytta dem! Gå bakom! Flytta dem! Jag fixar dem. Flytta dem! Ja, det är roligt. Pippi, kom! Det är roligt. Kika upp till smocken. Pippi! Pappa! Pippi, skynda dig! Jag skyddar mig! Ja, men Pippi! Ja! Skynda dig! Jag skyddar mig! Ja! Pippi! Pappa! Skynda dig! Jag skyddar mig! Ja! Ja! Kom då! Jag kommer ju! Ja! Ja! Pippi! Ja! Kom! Jag kommer! Det är bäst att du kommer, tror jag! Jag kommer ju! Men kom då, Pippi! Sluta i dem, Pippi! Sluta få dig nu, Pippi! Sluta hålla dig nu! Pippi! Pappa! Kom! Som jag har längtat! Kom, Pippi! Jag kommer, mamma! Ja! Pippi! Kom! Ja! Pippi, äntligen! Min tjocka pappa! Men du, Pippi, Ja, vad är det för några figurer? jag ska tala om för dig pappa, de där figurerna, de är inga trevliga figurer. Hon ska följa med till barnhemmet! Nej! Pippi, hjälp oss med stegen! Nej! Men stopp lite nu, nu är ju situationen lite annorlunda tycker jag. Det kan den dumma katten också. Nu har det faktiskt blivit upp en pappa här.
Vilken... Kapten Långström! Kapten Långström! Ja! Angelägen! Vilken pingla! Härligt! Nu går det bra. Vilken pingla, va? Äntligen! Ska vi gifta oss? Ja! Ja! Det finns kyrka och präster där inne. Okej! Kom igen nu, pojkar! Kom igen nu! Oj, oj, oj! Vilken pingla man fick! En dotter och en fru. Samma paket! Nu får ni sjunga med oss. Sjörövar Fabbe, kan ni den? Det är bäst ni sjunger. Om ni inte sjunger så skickar piraterna för er. Vad har ni gå på plankan? Ingen sanning för sälens kvar. Men han sjösjö gallar dag, tjoar-littan mig. Före var enkel assan dag, det är bara att sjöna ta. Och dessa papper gillar jag, tjoar-littan mig. Men då, vad står på? Papper med plötsligt det går grå. Oj då, vad står på? Oj, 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 farfars barn, ingen sanning för sälens kvar. Men han är sjösjö gallar dag, tjoar-littan mig. Hej! Här kommer Pippi Långstrump, där kommer faktiskt jag. Har du sett min apa, med sina snälla lilla apa? Har du sett herr Nilsson, han heter faktiskt så. Har du sett min lilla, lilla villa? Vill du veta vad villan heter så? För där bor Pippi Långstrump.